Hallå, det är Amanda och välkommen till Bangar en video. Idag ska vi faktiskt göra en ny video. Jag vet inte, jag skriver med YouTube, jag vet inte varför. Jag kanske stav fel, men jag vet inte varför. Men men idag ska vi köra lite Roblox på eller Pokémon Go på Roblox. Vilket är sjukt nice. Jag är level... Nej. Jag håller väl 7, jag håller på att säga 100. Ja, min bog ser ganska bra. Jag är en Dragon Knight. Jag var en legendarisk Pokémon. Här är den, vänta, jag måste kunna vara. Här är den. Där är den. Det är verkligen sjukt nice. Jag ska bara kolla om jag har en lö. Nej, jag har ingen lö. Inga äggs eller någonting. Vilket är lite tråkigt. Men vi ska gå upp och snabba på Pokestoppet. Så där kanske det är lö. Nej, det är ingen lö, men det kanske var för ett ägg. Nej, vi fick inget ägg. Det var det större. Alltså jag menar, jag vill bara nämna att jag 10 kilometer ägg. Alltså inte på det här, alltså på Pokémon Go. Jag vet, det är inte sim. Alltså jag vill bara säga det. Jag kanske gör en video när jag kläcker det. Eller det var inte så, eller kanske inte så, men. Alltså jag menar, jag gör inte en video bara för att kläcka 10 kilometer ägg. För det är, alltså jag aldrig visste att det inte är coolt. Men alltså jag är där väl 18 Pokémon Go och på vanlig dom är brutit dem och jag har aldrig kläckt det 10 kilometer, så för mig är det väldigt coolt. Så här har jag liksom Weezing, den Nidoking, Mr. Mine, en Hypnogear, nej ingen digger, alltså Golduck, Electabuzz, Dragonite, Sys utveckling, Shaman, jag gärna har Choiser och alla de där och Dragon Dratini och Snorlax vill också och Stamig och Venusaur och alla de här bra och den där två legendariska Pokémonerna eller tre. Har en Gasly. Jag vill inte fånga den för jag har redan den i min Pokédex. Det är Sindesly. Eller jag fångar. Nej, jag fångar inte. Jag har ganska många Pokémonbollar. Jag har 98. Fast på min mobil har jag... Har jag 233 ungefär. Så ja, jag har inga problem. Oj, nu missar jag. Om ni undrar så kan man inte snurra. Eller man kan ju, eller man... Jag vet inte, jag har aldrig prövat det. Så jag kan säga det är inga. Vilket där sjukt. Vänta, var? Nu la jag ut en lö. Var någonstans la jag ut en lö? Inte där, då måste det vara vid grottan. Grottan. Det är det nog säkert. Men vi går in till grottan. Det är verkligen det här borta. För liksom det fångar, när man har sett ut en lö så fångar det. Är det väldigt många legendariska Pokémon där. Men vi går dit tycker jag. Jag har fortfarande inte fått något ägg, vilket är sjukt tråkigt. Eller inte sjukt tråkigt, men vilket är lite tråkigt. Oj, nu fick vi ett ägg. Vad är det? 1 kilometer ägg. Okej, det är för att 1 kilometer ägg, 2 kilometer ägg och 4 kilometer ägg. Det är de äggen som finns.
Jag sa att 4 kilometer är bäst med, eller där nere. En kilometer är typ, kan man få Bulbasaur, Pikachu. Men jag har redan Pikachu, så jag vill inte ha Pikachu. Men jag vill ha Bulbasaur, för den har jag inte. Det är lite konstigt, men jag har inte. Vi tittar, jag kan visa dig. Nej, jag ska inte kolla min Pokédex. Jag har regel för mig. Jag ska inte kolla min Pokédex om jag Jolteon försvann. Jag har level 7 och jag har 102 Pokémon i min Pokédex. Fyllt där. Sjukt, nice. Löven är slut kanske om 2 minuter. Vilket är lite tråkigt. Fast lövar är ju i den där, ska jag inte ta för den nu. Yes, det är inte det. Den där har jag inte. Så himla, jag vill ha den. Nu har jag den äntligen. Nej, just det, jag får inte kolla in min Pokédex. Jag kollar snabbt. Den har jag nu. Okej, när den här löven är slut så avslutar vi videon. Jag har gjort en senare video, rätt tidigare video idag, där du körde. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag körde ens. Den där ska jag inte ta, Blastoise. Jag tror att jag körde. Alltså, jag var ingen aning. Just det, bra. Hallå. Här är en sån här liten bra Pokémon. Och sen spanar direkt efter en Voltorb. Nu snart borde den lämna slut. Men de är typ slut, den är typ slut. Jag vill gärna ha Machamp. Jag kan inte uttala det, kanske det är fel, men Machamp. Eller det är nog rätt. En Pidgeotto. Den fångar jag, för jag har inte den på min Pokédex. För det är lite tråkigt, men alltså, medan nu är jag på Pokédex typ en gång till, så har jag faktiskt, jag vet inte om jag har en Dual Sense. Magnemite. Okej, nu tog löven slut. Men det här var nog allt för idag. Glöm inte tumma videon. Och ja, alltid sånt som ni brukar. Och ja, så jag brukar promenera. Och alla sakerna som jag brukar. Så ses vi nästa video. Hej då!